tills allting var klart. Hon slutar aldrig. De får spänna ner dig lite till så kommer du extra bit högt. Vi har ju haft många olika äventyr genom åren på fortet. Och jag kommer ihåg ett speciellt. Det kanske är tack vare att det var Alice Bah som satt i den här slangbällan som var konstruerad då för att skjuta en deltagare upp över taket på fortet och läsa ett ord som stod framför tornet. Kom igen, spänn ner extra bit. Alice Bah blev riggad i den här slangbällan. Och hon var ju ganska pirrig för att skickas upp där. Ja, jag känner mig inte så tuff. Vi spände repet och skickarna som en raket ut i rymden typ ungefär. Ja! Och upp över tornet och hon skulle läsa det här. Och Alice skrattade och så fruktansvärt. Hon tappade nästan luften till sist. Hon rapade och hon höll på innan hon landade. Men hon tog ju ordet i alla fall. Och... Vad fick du? Fick du gods? Gods. Gods. Vem kunde då drömma om att hon skulle 18 år senare vara kulturminister i Sverige? Jag hoppas hon fick dem att skratta lite när hon kommer på departementet där och har det med sig fortfarande idag faktiskt.